Media tillsammans med Staffan Astner och Sven Lindvall live här i Musikplatsen. Välkommen hit! Tack så jättemycket! Kul att ha dig här på vår scen igen. Senast du här då var det pop, men nu är det lite andra tongångar kan man väl säga. Vintage pop. Ja, det är det du kallar det. Du är inte riktigt inne på att du vill att ska ha en jazzrubrik på det där. Framförallt för jag tycker att för att få göra jazz måste man ha varit ute och turnerat och levt musiken och du vet. Och jag är precis i starten. Jag har inte egentligen turnerat så mycket utan jag är mest... som poppen är inte så som jag upplever att jazzen är. Den upplevs live, det finns rum för improvisation och så. Så att jag kallar min musik vintage pop. Ett tag framöver så får vi se. Okay. Frågar vi om 10 år då kanske jag säger jazz. Många minns ju naturligtvis Big Big World på 90-talet, den stora genombrottslåten, världshitten som det faktiskt var. Och så var det pop ett antal år, men så blev det här då. Vad jag kallar det? Vad beror filbytet på? Det har inte skett bara från måndag till tisdag, utan det har varit många grejer. Jag har bott på olika ställen och träffat nya människor som har inspirerat mig. Och alltså jag har alltid älskat mjuk musik, musik som passar när man lagar mat eller umgås och som bara tillför en god stämning. Så att, och sen så poppen, den, det var väl, jag var ju tonåring när jag började med Big World, så då kändes det var jag. Och sen så har jag vuxit upp, jag är 34 nu. Och så när det egentligen inte finns några förväntningar på mig, det finns... Inga förväntningar upplever jag. Då får jag ju vara fri och göra precis vad jag vill och då har jag gjort det här. Det är många som säger att din röst verkligen har hittat hem i den här genren som du gör nu. Och du har fått mycket positiv feedback, för jag förstår. Inte minst utomlands ifrån. Nej. Du har ju din bas i London nu, jag förstår. Ja, skivbolaget är engelskt. Ja. Och Ja, det är likadant där. Jag tror att rösten förändras hela livet och jag kanske sjunger mer laid back, mer kvinnligt, mer, med lite mer erfarenhet och djup som inte kanske fanns där när jag var 19. Vi ska få höra mer av dig och er. Du kan väl ta plats borta vid sonicken igen, så ska vi få höra mer av Emilia som är hos oss på Musikplatsscenen den här veckan alltså. Stora applåd! Hold on to the hurt is all I have.
to hold on.